Välkommen minister Sari Essayah, företrädare för olika organisationer här i publiken, övriga åhörare och våra TV-tittare. Tervetuloa ministeri Sari Essayah eri järjestöjen edustajat täällä salissa ja sitten kuulijat siellä TV:n päässä. Kokoonnumme tänään täällä Vöyrillä ajankohtaiseen teeman ympärille, eli susiseminaariin. EU-komissio selvittää ja mahdollisesti ehdottaa susien kansainvälisen suojeluaseman muuttamista, ja Vöyrin kuntakin kannattaa ja tukee tätä näkemystä ja toivoo myös kansallista asiavalmistelua. Kommunen kommer efter det här tillfället ännu att träffa ministern, och vi kommer att avhandla för kommunen viktiga landsbygds- och skärgårdsfrågor. Landsbygdens livskraft och tryggande är viktigt för kommunen. Vi har bland annat en kommande reform av stadsandelssystemet, och där är det bland annat landsbygds- och speciellt för oss skärgårdsdelens ekonomi som är viktig att trygga. För vår livskraft som landsbygdskommun är det en viktig fråga som vi vill framhålla, och det är vägunderhållet. Det är någonting som är viktigt för livskraften i vår kommun och som vi vet i många andra kommuner. Satsning på energiomställning är också ett aktivt tema i vår kommun, och till exempel investeringsstöd för solenergiparker men också biogasproduktion är någonting som är viktigt för en landsortskommun. Vöyrin kunnassa panostetaan lisäksi koulutukseen ja nuorisoon. Kunta rakentaa uusia kouluja paraikaa ja olemme lisänneet myös koulujen ja nuorisotyön resursseja. Siksi toivommekin, että sosiaali- ja terveyshuollossa tehtäisiin samaa. Ja me ollaan myös oltu huolestuneita siitä, miten hyvinvointialueet tekee omaa muutostyötään. Toivomme, että valtiokin ohjaisi hyvinvointialueita muutostyössä niin, että lähipalvelut varsinkin maaseutukunnissakin turvataan. Med dessa ord så vill jag ännu hälsa alla välkomna för min egen del och för våra kommuns del. Och kommunstyrelsens ordförande Anna Bertils kommer att leda ordet här efter. Vi avslutar tillställningen senast klockan 17. Och så vill jag ännu uppmana alla till en god och vänlig ton i diskussionen. Haluan vielä toivottaa kaikki tervetulleeksi kunnan puolesta. Kunnanhallituksen puheenjohtaja Anna Bertil johtaa puhetta ja pyrimme lopettamaan noin kello 17. Haluan vielä kehottaa kaikkia ystävälliseen sävyyn keskustelussa tänään. Kiitos. God eftermiddag. Välkommen minister Sari Essayah med stab. Välkommen riksdagsledamöter, organisationer. Mina damer och herrar, välkomna till Vörå. Vi har en intressant eftermiddag framför oss med många talturer. Och vi har också en diskussion som är aviserad här till slut idag. Så att då kommer jag att gå runt med mikrofonen också och ni får ställa frågor. Jag kommer dock att vara väldigt noggrann med tiden för vi har en tajt tidtabell. Så jag kommer inte att tillåta allt för långa utsvävningar. Och jag hoppas också, precis som kommundirektören sa, så håller vi en bra och respektfull och god ton idag. Så att också våra tittare som följer med det här som bäst kan förstå vad vi säger och hänga med i diskussionen. Men först ut, välkommen minister Sari Essayah. Talarstolen är din. Varsågod. Det fungerar på så sätt. Okej, hyvät läsnäolijat, bästa deltagare. Jag ska använda både finska och svenska. Så tack för att jag fick komma och diskutera vargfrågan med er. Teemat är beklagligen ytterst aktuellt. Kiitokset todellakin kutsusta tulla keskustelemaan susista. Kiitos myös aktiivisuudesta asian äärellä. Vain yhteistyöllä voimme saada muutoksen jo vuosia kestäneeseen hankalaan tilanteeseen, jonka viime aikoina on nähty yhä pahenevan eri puolilla Suomea. Viime kesänä sudet hyökkäsivät lukuisille lammas- ja hevostiloille
ja näiltä alueilta on kuultu suden tuottamista vahingoista turkistiloille. Useat tilalliset ovat myös suoraan olleet yhteydessä ja kertoneet, että sudet ovat kadottamassa ihmisarkuuttaan ja yhä vahvemmat suojaustoimenpiteet käyvät hyödyttömiksi. Sudesta koettu uhka on lisännyt huolta ja pelkoa ihmisissä sekä herättänyt tilallisissa kysymyksiä elinkeinon harjoittamisen tulevaisuudesta. Så vargen funderar inte på moraliska frågor om vad det skulle vara minst skadligt att da ett byte. Vargen dödar också mer än den behöver för att äta. Det här innebär en utmaning för arbetet med att skydda vargen. Skyddsarbete måste göras på ett sätt som också är socialt hållbar. Vi måste se till att vargen bibehåller sin naturliga skyddhet för människan och håller sig undan bostadsområden. Vi måste undvika situationen där vargstammen blir för stor regionalt och de skador och risker som orsakas av vargen ökar. Hallitusohjelma linjaa maa- ja metsätalousministeriön toimeenpanemaa suurpetopolitiikkaa seuraavasti. Suurpetopolitiikkaa on hoidettava tavalla, joka huomioi myös sosiaalisen kestokyvyn. Suurpetojen kannanhoidollinen metsästys turvataan lainsäädännöllä jo aloitettua työtä kannanhoidollisen suden metsästyksen mahdollistamiseksi jatketaan eduskunnan päätöksen mukaisesti. Och samma på svenska. Rovdjurspolitiken ska skötas på ett sätt som också beaktar social hållbarhet. Stamvårdande jakt på stora rovdjur tryggas genom lagstiftningen. Det arbete som redan inletts för att möjliggöra stamvårdande jakt på varg fortsätter i enlighet med riksdagens beslut. Nämä linjaukset ovat tärkeä osa hallitusohjelmaa ja valtioneuvoston työtä, ja asiasta puhutaan usein ministereiden kesken niin kokouspöydissä kuin myös käytävillä. Hallitus kirjasi myös Suomen tulevan komission työohjelmaa koskeviin avaintavoitteisiin, että Suomi edistää suurpetoja, erityisesti sutta, koskevan sääntelyn kehittämistä vastaamaan paremmin kantojen nykyistä tilaa. Viestit eri puolilta Suomea ja täälläkin tänään vain vahvistavat hallitusohjelman kirjausten toimeenpanon kiireellisyyttä. Ja töitä onkin tehty aktiivisesti viime kesästä asti ja tehdään ihan joka ikinen viikko. Tiedän, ettei se tieto valitettavasti lohduta siinä hetkessä, jos susi raatelee vaikkapa oman lampaan tai koiran, mutta haluan teidän tietävän, että emme me istu hiljaa asian äärellä ministeriössä, vaan etsimme ja otamme jatkuvasti askelia tilanteen muuttamiseksi. EU ja osin tuomioistuinten tulkinnat jättävät meille varsin vähän liikkumatilaa, mutta siitä huolimatta otamme päättäväisesti askelia niin kansallisesti kuin EU-vaikuttamisessa luontodirektiivin liitteiden muuttamiseksi, kunnes asiaan saadaan muutos. Eli etenemme kahdella raiteella, kansallisesti ja EU-raiteella. I den nationella politiken kring stora rovdjur har man under de senaste årtiondena genomgått samarbete mellan ministeriet och intressegrupper uppnått betydande framgångar som också är värda att presentera i internationella sammanhang. Hos oss är lodjur och björn goda exempel på hur man genom förnuftig och systematisk stamförvandling har lyckats öka stammen av stora rovdjur utan att inställningen till rovdjuren har försämrats. Beståendet av båda arterna är numera starka. Lodjuren klassificeras som en livskraftig art, björnen som en nära hotad art. Men de skador som de orsakar människorna och husdjur är relativt små. En nyckelfaktor för denna framgång är en förnuftigt genomförd jakt i stamvårdande syfte och ett framgångsrikt värdande av rovdjurets skyddhet för människan. Eli tätä menestyksekkästä historiaa varten tämä
korkeimman hallinto-oikeuden karhupäätös otettiin vastaan ministeriössä suorastaan tyrmistynein tunnelmin. Päätös kaventaa kansallinen liikkumavaraa suurpetojen kannanhoidollisessa metsästyksissä hyvin pieneksi. Se nakertaa pohjaa suunnitellulta kannanhoidolta. Mikäli karhun kannanhoidollinen metsästys estyy, karhukanta voi jopa kaksinkertaistua 7–8 vuodessa. Ja samalla karhun ihmisarkuus vähenee, mikä lisää todennäköisyyttä ihmisen ja karhun kohtaamiselle ja edelleen mahdollisille ongelmatilanteille. Ja nostan siksi tämän karhun tässä nyt esille, vaikka susiseminaarissa ollaan, koska tämä kannanhoidollisen metsästyksen korkeimman hallinto-oikeuden päätös heijastelee hyvin pitkälti sitä, miten kannanhoidolliseen metsästykseen on oikeusasteessa suhtauduttu. Romaniassa toteutettu karhun metsästyskielto vuonna 2015 on lisännyt karhujen aiheuttamia ihmisvahinkoja, myös kuolemia huomattavasti. Päätös entisestään korostaa EU-lainsäädännön vaikuttamisen tärkeyttä, ja sitä olemme aktiivisesti tehneetkin. Viimeisimpänä Suomi nosti asian esiin maatalousneuvostossa tammikuussa ja keräsi muilta jäsenmailta laajan tuen. Komissio ilmoitti ennen joulua ryhtyvänsä toimiin suden kansainvälisen suojeluaseman muuttamiseksi, ja sille työlle annamme täyden tuen, aivan niin kuin täällä Vöyrissäkin. Edessä on vielä pitkä tie, mutta työtä on tehtävä, ja olemmekin hallituksessa parhaillaan tehostamassa vaikuttamista asiassa. Kuluneiden ministerikuukausien aikana on tullut selväksi, että vahinkoperusteisten poikkeuslupien käytännöt eivät nekään ole tällä hetkellä kovin sujuvat. Eli todella äsken me puhuimme tästä kannanhoidollisesta ja nyt muutama sana tästä vahinkoperusteisesta metsästyksestä. Vahinkoa aiheuttavia susia onnistuttiin esimerkiksi viime vuonna poistamaan poikkeuslupakäytännöllä vain 1. Lokakuun lopulla pidetyssä sutta koskevassa sidosryhmätilaisuudessa käytiin jo alustavaa keskustelua aiheesta, mutta pohdintaa on jatkettava aiempaa jäntevämmin ja tavoitteellisemmin. Tulen teettämään aiheesta selvityksen, jonka tehtävänä on löytää sekä toiminnallisia että lainsäädännöllisiä toimenpiteitä vahinkoa aiheuttavien susien tehokkaampaan poistamiseen. Ja nyt aivan voi sanoa, että parin päivän sisällä niin todellakin lähtee tämmöinen juridinen työryhmä, joka ensimmäiseksi ja ensitöiksensä lähtee juuri selvittämään, että millä tavalla tätä vahinkoperusteista metsästystä pystytään, sen käytäntöjä pystytään nopeuttamaan ja toisaalta vähentämään sitä byrokratiaa, mikä asiaan liittyy. On löydettävä käytännön arjessa toimivia ratkaisuja vahinkoa aiheuttavien susien kanssa, jotta ihmisten ja susien yhteiselo voi olla mahdollista. Metsästäjillä on elintärkeä yhteiskunnallinen rooli, ja tämän roolin me ministeriössä tunnistamme ja tunnustamme. Viimeaikaiset vetäytymiset suurriistan virka-avusta ovat selkeästi osoittaneet, että metsästäjien harteilla lepää yhteiskunnassamme toiminnan ja yhteiskuntamme toiminnan kannalta elintärkeitä asioita. Toivon syvästi yhteistyön jatkuvan ja omalta osaltani pyrin tekemään kaikkeni, jotta lainsäädäntö on ajantasaista ja metsästäminen mahdollista. Vastikään annoimme myöskin vähän asiaan liittyen eduskunnalle hallituksen esityksen, jolla mahdollistetaan pimeänäkölaitteiden käyttö villisian metsästyksessä ilman poikkeuslupaa. Ja tämä juuri sen takia, että kun me tiedämme afrikkalaisen sikaruton ongelmat Ruotsissa, ja onneksi olemme täällä Suomessa siltä välttyneet, mutta jotta voisimme varmistaa asian, ja siinä tapauksessa, jos Suomeen sattuisi leviämään afrikkalainen sikarutto, niin olemme täysin meidän metsästäjien armoilla siinä, että he pystyvät auttamaan tällaisessa tilanteessa. Ja siksi katson, että meidän hallituksena oli tärkeää edistää metsästäjien mahdollisuutta käyttää pimeänäkölaitetta ja sitä kautta pienentää meidän villisikakantaamme. Samoin teen kaikkeni, kuten koko hallitus, jotta pääsemme jälleen sellaiseen tasapainoon, jossa suurpedot eivät häiritse asumista ja yrittämistä maaseudulla, vaan pysyvät omissa elinympäristössään metsissä. När det gäller rovdjurspolitiken har åtgärderna under början av regeringsperioden på grund av domstolsbesluten verkat gå i motsatt riktningen än vad som fastställts i regeringsprogrammet. Det finns fortfarande mycket arbete kvar att göra. Regeringen har då starkt förbundit sig att genomföra
föresatserna om rovdjurspolitiken i regeringsprogrammet. Och om bara viljan finns är det nog fullt möjligt. Så det allra bästa vore om vi kunde genomföra denna förändringar tillsammans. Och det jag hoppas att jag kan ha er stöd för det också. Tack så mycket. Tack. Tack ministern. Tillsammans avslutar du din hälsning med och så ska vi fortsätta också. Vi har 3 organisationer som kommer att hålla sin taltur i följd och efter det så blir det också en öppen diskussion. Först ut ska vi titta på vargproblematiken ur jägarnas synvinkel och det är Jägarförbundet Österbottens svenska distrikt och verksamhetsledare Sören Finne som kommer. Varsågod. Du kan flytta fram sido för sido igen. Okej. Ja, tack för möjligheten att komma hit och berätta ur vår synvinkel vad som har hänt och om vi får gå tillbaka till i september så fick vi en möjlighet att svara på från EU en adress Wolf Collect Data Questionary som de ville veta direkt från fältet hur läget är och vi tog tillfället i akt och gjorde en skrivelse. Och, det här är ett sammandrag ungefär vad som vi skickar in i den skrivelsen som vi har här. Alltså om vi tittar tillbaka 10 år, år 2012 så var det ungefär 38 vargobservationer i Kustösterbotten. Men 10 år senare, då 2023, så hade vi 1069 observationer. Och då var ju också 600 som fick sätta livet till. Men det blev ju utbetalda ersättningar, men det var ju omkring 22 000 euro. Men ska man se det på landsnivå så då får vi lägga en nolla till varje av de här siffrorna. Alltså vi hade 13 199 vargobservationer i hela Finland då 2023 och det var ju ungefär en hund per vecka då som blev dödad ungefär eller skadad. Så var ungefär 200 000 som staten betalar ersättningar åt. Och denna har ju också en negativ inverkan på all övrig verksamhet. Till exempel SRVA har ju i flera föreningar, främst i östra Finland, som har sagt upp det här samarbetet med polisen. De vill inte riskera sina hundar och det är delvis en protest för att vad som det vargpolitiken medför. Och det gör ju också att bland annat i norra Savolax tror jag det var så har ju hundproven sjunkit med 50%. Att de vågar inte arrangera hundprov för att inte riskera. Och det gör ju också att när man ska ha, för att vara SRVA-person eller hund, så ska det också ha avlagt. Det ska vara meriterade hundar. Och när vi har minskade antal hundprov så blir det här en negativ spiral. Det ena leder till det andra, att allting sitter ihop. Och så är ju med det här
skyddsjakten att det är en massa restriktioner som man ska uppfylla. Egentligen så skulle det där vara chans också till revideras när man tittar över det här lagstiftningen för vargen, att det ska bli lättare. För angående skyddsjakt är ju inte jakt egentligen, utan är ju att ta bort en problemvarg. Och då behöver man, då ska man inte sätta upp en massa hinder för att få utföra det där. Titta bort en problemindivid. Så har vi också det här. Det var ju en artikel i Vasabladet för en vecka sedan kanske. Där stod ju också om att det var det hade ju försökt få tillstånd till eliminera hybrider, alltså korsning mellan hund och varg. Det hade ju blivit bevisat att det var faktiskt frågan om hybrider. Men ändå så blev ju insatt besvär mot det där, och det var ju två år i rad nu som har hänt. Och nu väntar det kanske på att jägarna ska skicka in en till ansökan nu, men det vet jag inte hur det blir med den saken. Men i alla fall att det är ju en lag att man ska ta bort hybrider, men ändå så verkar det att gå igenom det här besvären som jag ser som en massa okynnesanmälningar att man inte får uppfylla vad lagen föreskriver. Och en annan sak som har kanske blivit totalt bortglömd i det här sammanhanget är ju det här skogsrenen, att det är ju den som är utrotningshotad och inte vargen. Eller skogsren, han har väl inte utrotningshotad status mera, men i alla fall, det finns ju endast 5 000 skogsrenar kvar, varav 3 000 finns i Finland. Och jag tycker att vi behöver som inte upprepa det misstaget det gjorde i Kajana då början 2007, eller att i början av 2000-talet så då hade jag ungefär 2000 skogsrenar där. Och men 2007 då hade antalet minskat till 800 på grund av att det var en stor vargpopulation där. Om vi får som titta på vårt kära grannland Sverige, som där det har gjort några undersökningar, att de har på ett område så har de konstaterat att vargen tar samma antal älgar oberoende om det finns mycket eller litet, så fälls samma antal älgar. Och andra erfarenheter från Sverige också när vad de har fått jaga där hade ju konstaterat att vargen har blivit mera skygg. Till exempel om någon människa eller jägare var ut alltså på snötäckt mark. Så tidigare kunde det korsa ett spår där människan hade gått, men idag så är det inte på det viset, utan att det svänger om det kommer till något sånt. Och säger också att vargen är ju ett intelligent djur, att den också förstår att de blir jagad en hundkällare, och tidigare så var ju att den var ju ett objekt för till angrepp, men idag så är det tvärtom, att det skyggar om en hund börjar källa så är det inte lika säkert att de angrips. Och det är ju bra exempel också om vi tar Estland. Där har det ju
i år har de får ju fälla 140 vargar i år. Och där har de också fått tillbaka den naturliga skyggheten. Ja, som en parentes här kan jag också säga att endast 600 blev vargens offer i Estland i fjol. Så att, fast de har, och då hade de ju som mycket som tillstånd att fälla varg. Det där är den som vi upplever från jägarens sida. Men kanske ja, det får väl räcka för min del. Det skulle finns mycket mer att säga, men jag tror vi måste släppa någon annan till. Vi ska återkomma till frågorna. Ja. Det blir det också så att organisationerna gärna får kommentera om det kommer frågor från publiken sen. Men en applåd för Sören. Då går vi över till Österbottens svenska producentförbund. Vi har Thomas Långgård som är förbundsordförande som ska ta det hela ur producenternas synvinkel. Varsågod, Thomas. Tack ska du ha, värderade minister och bästa åhörare. För våra näringar och våra medlemmar så ställer vargen till med stora förtret. Och det här bekymren så har ökat under nästan hela EU-tiden och speciellt de här senare åren så har läget förvärrats. Vargstammen har ökat och breder ut sig västerut. Vi får revir i anslutning till kustösterbotten där vargen egentligen inte passar. Vi har inte några stora sammanhängande skogar här. Vi har mycket öppna landskap, bosättning och befolkning och betande djur. Vargsituationen skapar förstås otrygghet, rädsla och sömnlösa nätter för de som bor på landsbygden. Husdjursproducenterna å sin sida så är oroliga för sina djur. Vargens naturliga instinkt är ju att döda och betande djur så är alltid i farozonen. Vi har flera exempel på vargattacker, men vi har 2 större vargattacker som jag vill lyfta fram och vi har de här drabbade producenterna med här i salen idag också. Det har skett ut i Replot, Björköby, Vallgrunds skärgård. Sommaren och hösten 2020 hade vi ett stort vargangrepp. Totalt var det 150 dödade får ut på holmarna. Sen återkom vargen sommaren 2022. Ungefär likadant upprepade det sig. Nu dödade vargen sammanlagt 160 får. Och det här måste utspela sig ohyggliga scener där på holmarna. Då vargen inte bara dödade för att få tillgång till mat utan systematiskt dödade får. Och alla dödades inte förstås heller utan en del var skadade då producenterna kom dit och fick avliva fåren. Utöver det här så har vi haft också många mindre vargattacker på vårt område. Senast nu förra sommaren. Och inte ens med vargstängsel så kan man vara helt säker på att kunna skydda sina husdjur. Och de här producenterna känner sig maktlösa i nuvarande situation. Det är stora förluster samtidigt som de här ersättningarna som man får för djuren. Så det täcker ju endast en bråkdel av förlusten. Och dessutom så är det fråga om djurens välfärd. Det onödiga lidande som djuren åsamkas av vargen så behöver vi få ett stopp på. Frågan som vi ställer oss så ska det ens vara möjligt att bedriva husdjursproduktion med betande djur i Finland framöver. Vi behöver få en förändring på situationen så att vi får en mindre vargstam och så att producenterna också får större befogenheter och rättigheter till att skydda sina husdjur och fortsätta med sitt levebröd. Inför kommande betessäsong så är ju oron förstås stor för nya vargattacker.
Nu har vi också ett nytt problem och det är lodjuret där man inte får begränsa stammen i dagsläget i Kustösterbotten. Och enligt uppgift så har vi en kraftigt växande lodjursstam ute i skärgården. Och då jag pratar med producenterna så är de ganska säkra på att kanske 20-30 får sätta livet till inkommande sommar bara av lodjuret. Så i dagsläget så kan våra producenter och medlemmar inte sova lugnt om nätterna. Tyvärr. Så summa summarum så vi måste få konkreta möjligheter att begränsa vargstammen och ta bort också problemindivider lättare än hittills och kanske också hela revir där man ser att vargen bildar ett revir på ett helt opassligt ställe. Och det här för att skydda våra barn, husdjur och sällskapsdjur, för att bibehålla livskvaliteten och tryggheten också på landsbygden och för att återfå förtroendet för myndigheter och beslutsfattare. Så det är nu som regeringen har ett starkt mandat till åtgärda problematiken och tidtabellen så är tyvärr inte så lång. Det behöver komma till kraftiga åtgärder redan nu. Tack. Tack Thomas. Och så har vi Österbottens pälsdjursodlarförening och det är Robert Nygård som är ordförande som kommer att ta den talturen. Varsågod Robert. Ja, bästa minister och riksdagsledamöter och inbjudna gäster. Tidigare talare har lyft fram saken bra och kan hålla mig kortfattad. Vi har inte så bra med tid. De senaste åren så har pälsfarmarna upplevt ett stort antal angrepp mot sina farmer. Angreppen har gjorts av varg och oftast efterlämnat svåra skador på djurbestånden, såväl direkt som indirekt. Och pälsfarmarna upplever som mycket allvarligt att deras rättsskydd är hotat. Rättigheten att fritt få utöva sin näring är tryggad i grundlagen. Och vår organisation är mycket bekymrad över myndighetens prioriteringar där vargen upplevs gå före vanliga familjeföretagare. Pälsfarmarna behöver tillräckligt med utrymme i viltvårdslagen för att kunna bedriva skyddsjakt omedelbart om fara för egendom föreligger. I sådana fall ska det kunna utföras enkelt och snabbt av lokala myndigheter. Vi hade första vargattacken på 2018 på pälsfarm i Österbotten och sedan dess har vi haft tiotals efter det och hundratals djur som har dödats. Och jag har även personligen utsatts av vargattacker på min egen pälsfarm. Och jag kan intyga att det är en trevlig upplevelse att på nära håll se vad som händer då vargen härjar fritt bland produktionsdjur. Och de senaste årens attacker mot pälsfarmer visar att populationen är överstor i Österbotten och bör minskas till en rimlig nivå. Vi anser att stamvårdande jakt på varg är en nödvändighet som omedelbart måste påbörjas. Tack. Tack Robert. Och nu är vi exakt i tid. Märker ni? Vi har tagit in vår lilla försening. Nu är det dags för frågor och kommentarer från er, från publiken. Jag ska ta såna här mikrofoner med så kan jag gå runt. Jag kan den. Så, nu får ni vifta. Och så ska vi se om jag... Här uppe har vi. Vi börjar här. Och nu gör vi så att ni får gärna kommentera eller fråga och så har vi sen både minister, medarbetare och riksdagsledamöter på plats. Och organisationer också som kan kommentera. Men vi börjar här uppe. Vem var först? Bror. Jag får lägga åt grannen först. Varsågod. Tack.
Jag heter Bror Blussi och jag är lokal jägare och har haft förmånen att länge vara verksam inom jaktorganisationerna. Jag vill tacka fru ministern för att hennes initiativ till att man vänder sig till EU och backar upp det här förslaget att ändra vargens status i art- och habitatsdirektiven och likaså de andra stora rovdjurens status. Det är vi tacksamma för, att man äntligen visar aktivitet och vill ändra på någonting. Men jag är optimist, men i alla fall så har jag svårt att tro att det går så enkelt någonting med EU så att det kommer ett ja som brev på posten. Det räcker länge, efter 3 år får vi ett nej att vi ska inte ändra i alla fall på direktiven. Och så länge kan vi inte vänta med den problematik som vi har nu. På den tid vi har varit medlemmar i EU, snart 30 år, så har samtliga rovdjursstammar mångdubblats trots att vi har haft en jakt fram till 2 år sedan. Ändå har vi skött stammarna så bra att de har ökat. Nu med utebliven jakt kommer stammarna att explodera oss i händerna. Vi får en fullständigt ohållbar situation. Därför tycker jag att plan A att ändra art- och habitatsdirektiven i EU var bra. Det är plan A. Plan B borde vara att vi har någonting annat att komma med också. Då vill jag vända blickarna mot Sverige och se hur man där har löst problemet. Där har man fastställt referensvärden för gynnsam bevarelsestatus för samtliga stora rovdjur. Det här har godkänts och det är helt i linje och med direktiv EU har i sina art- och habitatsdirektiv att det här gynnsam bevarandestatus ska garanteras. Växer stammarna därutöver så kan man bedriva jakt på den överskjutande delen. Och jag skulle vilja fråga våra närvarande politiker, har man alls funderat på det här i ministerier och regeringskretsar, att man ska ha en plan B, börja arbeta på det, att vi ska få ett nationellt beslut likadant som i Sverige, som är i samklang med EUs art- och habitatsdirektiv, och att vi kan få en laglig jakt så småningom till den del vi har stora stammar av våra rovdjur. Tack. Tack Bror. Jag tror att ni får svara direkt. Här har vi Niklas Sjöskog som vill kommentera. Ja, tack. Ja, bästa minister. Jag har en rent praktisk sak. Niklas Sjöskog heter jag är vice ordförande i USP. Jag också har djur, mjölkkor. Jag har mina djur på bete från maj till september-oktober. Och om det är så att det kommer en varg i mina stängsel, och jag är också jägare så jag har möjlighet att jag har vapen, jag kan skjuta dem, så gör jag det så kommer polisen och tar mina vapen, och sen så blir det en förundersökning och det här tar kanske ett halvt år eller ännu längre. Men om vi ska göra som i Sverige, så när polisen kommer i motsvarande situation, så då det här konstaterar de att det här var i självförsvar och sen så blir det ingenting mer. Det här ska underlätta för de som har djur på landsbygden och det ska underlätta för polisen. Och jag tror att det här ska vara i linje med den här regeringen, att vi ska ta bort onödig byråkrati. Tack. Tack Niklas. Vill ministern, ledamöter, någon kommentera här? Anders? Tack, jag kan kommentera den första frågan, den andra frågan också. Personligen så håller jag med den första frågan, att vi bör gå vidare i den här riktningen, och jag tror att vi har ett brett politiskt stöd. Sen handlar det om de juridiska danserna kring det hela, och där tror jag ministern är bättre beskaffad att svara. Men det finns nog en politisk vilja i den här riksdagen att gå i den här riktningen. Också om man läser förra riksdagens beslut när det gäller medborgarinitiativet, inte bara ändringen av paragrafen utan motiveringarna, där man klart och tydligt hänvisar till Sverige som referens för hur politiken ska utvecklas. Och med det tillägg som finns. Men när det gäller sen den juridiska processen, hur man sköter det på ministeriet, det överlämnar jag åt ministern. Tack. Vill ministern kommentera?
Först jag vill tacka Sören som nämnde kommissionens forskning om vargar i fjol. Eli kiitokset siitä täälläkin, että kaikki aktiivisesti olitte vastaamassa tähän komission susikyselyyn, koska sillä on ollut iso merkitys. Se oli todella tärkeää komission päätöksen kannalta. Ja Ruotsi ja Suomi vastasivat isosta osasta niitä annettuja vastauksia, mitä tuohon kyselyyn tuli. Ja tuota kyselyä tuskin olisi tullut, ellei todellakin Suomi olisi siinä asiassa ollut erittäin aktiivinen. Ja tietenkin sitten olette lukeneet mediasta, kuinka sitten komission puheenjohtajan Ursula von der Leyenin Dolly Pony joutui suden syömäksi, joten se oli varmaan se viimeinen pisara, joka sitten komissiossa käynnisti tämän kyselyn. Ja todella ymmärrettiin, että tämä susien määrä eri puolilla Eurooppaa on liian suuri ja tähän pitää lähteä nyt löytämään ratkaisuja. Sitten täällä nousi esille myöskin ilves ja tämä on tosi tärkeää, koska kun esimerkiksi olen hallituksen sisällä nostanut esille näitä asioita, niin minusta tuntuu, että ongelmaa ilveksen kohdalta ei oikein ymmärretä. Ja siihen voi ihan liittyä sekin, että ilveshän on söpön näköinen kissaeläin, jolloin niin kuin ei kovin helposti ymmärretä, että se aiheuttaa yhtä lailla tuhoja. Se näyttää huomattavasti miellyttävämmältä kuin susi. Ja sen takia ajattelen niin, että on hyvä, jos pystytte nostamaan esille myöskin näitä ilveksen aiheuttamia vahinkoja. Ja näitä kannattaa tuoda julkisuuteen vastaisuudessakin. Sitten vielä täällä mainittiin hybridisusi-asia, eli suden ja koiran risteytykset, ja nämähän ovat nimenomaisesti meille täysin vahingollisia vieraslajeja, ja niistä pitää päästä eroon, ja tästä olen myöskin nyt antanut ministeriön lakimuutosesityksen, eli että laki siitä, että nämä hybridisudet voidaan poistaa, niin sen lain valmistelu on lähtenyt liikkeelle. Karhun ja ilveksen kohdalta on muistettava se, että kun täällä sanottiin siitä, että miksi emme menettele niin kuin Ruotsi ja laita vaan lainsäädäntöön nämä alarajat siihen, että minkä verran saa olla karhuja tai ilveksiä tai susia. Karhu ja ilves on Suomessa olleet pitkään suotuisan suojelun tasolla. Eli mehän silloin kun EU-hun menimme, niin silloin nämä molemmat eläimet olivat uhanalaisia. Nykyään nämä molemmat eläimet ovat erittäin suotuisalla suojelun tasolla, mutta korkeimmalle hallinto-oikeudelle se ei riitä, koska he katsovat sen luontodirektiivin mukaisesti, että koska ne luontodirektiivissä ovat edelleenkin siellä liitteessä, jossa ne ovat suojeltuja, niin tämä on vaikuttanut siihen, että karhu ja ilves siitä huolimatta, että ne ovat suotuisan suojelun tasolla, eivät meillä korkeimmassa hallinto-oikeudessa ole pärjänneet tässä tilanteessa tai nämä luvat niiden ampumiseksi. Ja sitten vielä tämä viimeisin esimerkki, joka liittyy sitten ennen kaikkea tähän vahinkoperusteiseen metsästykseen. Tämä on yksi niistä asioista, joka Suomessa tulisi muuttaa, eli se, että jos hätävarjeluksi joutuu ampumaan suden, vai jos susi on vaikka oman metsästyskoiran kimpussa, niin Suomessa ensimmäiseksi siitä epäillään metsästysrikosta ja vielä törkeää metsästysrikosta, joka johtaa siis siihen, että asianomainen henkilö menettää todennäköisesti aseensa ainakin siksi aikaa, kun tuo tutkinta on käynnissä. Toki on niin, että Suomessa yhtään tällaista tapausta ei ole tuomittu, siis sellaista metsästäjää, joka on suojellut omaa koiraansa ja ampunut suden siitä paikan päältä, mutta jo pelkästään se, että joudut tällaiseen ruljanssiin, eli siihen, että sinua epäillään törkeästä metsästysrikoksesta, mahdollisesti viedään sinun aseet siksi aikaan, niin se on kohtuuton. Ja tämä minun mielestä kuuluu myöskin tähän vahinkoperusteisen parantamiseen tai se menettelyn parantamiseen. Ja sen vill jag också säga att vi har jobbat mycket tillsammans med min svensk kollega Peter Kullgren. Och det har också börjat få problem med unionen och vi samarbetar för att ändra habitatdirektiv. Eli Ruotsissakin, vaikka siellä on toisenlainen lainsäädäntö, niin komissio on yhä enemmän alkanut kiinnittää huomiota myöskin tähän Ruotsin erilaiseen lainsäädäntöön. Ja suurin erohan Suomen ja Ruotsin välillä on ennen kaikkea se, miten siellä heidän tuomioistuin suhtautuu näihin valituksiin. Eli Ruotsissahan silloin heti alussa, kun he tekivät oman lainsäädännön, niin Ruotsissa valitettiin näistä luvista, mutta Ruotsissa tuomioistuin määräsi tai päätti, että nämä ei ole syytä valittaa, eli että nämä luvat ovat ihan
ok, eli että voidaan ampua kannanhoidollisessa metsästyksessä näitä susia. Ja siksi Ruotsissa sen jälkeen ei ole juurikaan valitettu, ja nekin kerrat, jotka on valitettu, niin niitä valituksia ei ole hyväksytty. Toisin kuin Suomessa, joka kerta kun on valitettu, niin aina on tullut vähintään täytäntöönpanokielto, ja useimmiten nämä valitukset ovat menneet lähestulkoon kaikki läpi. Eli Suomen ja Ruotsin ero on se, että meillä on sama direktiivi, mutta meillä on vähän erilainen tapa, miten me on lainsäädännössä se ja myöskin sitten alueellisesti tämä lupajärjestelmä järjestetty. Ja kaikkein suurin ero on se, että Ruotsissa tuomioistuin ei ole ottanut samanlaisia kantoja kuin Suomessa. Hyvä, kiitos. Kiitos vastauksesta. Ministeri, nu har vi Jocke Strand. Får gärna kommentera. Vi har några kommentarer här, så flyttar vi upp i salen tillbaks. Tack bästa vänner, en kort kommentar. Jag hamnar och far till Helsingfors ännu ikväll så jag smiter snart. Men det är nog som man skulle ha hört den här kassetten flera gånger förr. Jag vet inte hur många motsvarande diskussioner vi har varit på genom de här åren. Här under tiden har man haft möjlighet till vara med och besluta om närmare 2 miljarder militärt stöd till Ukraina. Människor har varit på månen för 50 år sedan. Men den här vargpolitiken och rovdjursproblematiken valsar på i de här samma spåren. Nu har vi ett bättre regeringsprogram än någonsin då gäller rovdjurspolitik. Vi har blivit uppdaterade konstant av rovdjurskontaktpersoner och andra. Men det är nog som näytön paikka nu för oss alla. Om den här regeringen får fart på de här tjänstemännen och myndigheterna så vet jag inte vad som får det. Och om inte har hänt någonting inom 3 år så får vi alla skämmas. Men tack för att ni är här och visar att det är folk som bryr sig. Tack. Tack Joakim. Och nu har vi Kristoffer Ingo, varsågod. Tack Anna och tack Jukki ja kiitos Sari hyvästä puheestakin. Mä aloitan siinä, että noin kuukausi sitten, 2 kuukautta sitten kävimme SLCn kanssa Brysseliin tapaamaan komissaari Wojciechowski. Keskusteli nimenomaan tästä aiheesta ja juuri kuten sanotkin, niin Ilveksestä varmasti on vaikea saada ymmärrystä. Me opimme hänet ja hänen kabinetti, miten Ilves oikeasti on. He ei edes tiesivät, miten se on. Men då jag kommer till vargfrågan så tog vi just upp de här frågorna som organisationerna här lyfter idag. Och det kom ganska tydligt budskap från kommissionären att kommission gör vad den kan och det kommer att ta tid. Och vi är alla glada här att ska vi säga, vägen är rätt och riktningen är den rätta. Men just som kollegan Strand där säger så är det bara så att det är nu vi har den här näytön paikka. Från kommission så säger man att Finland borde använda den flexibilitet, sitä joustavuutta, mitä meillä on. Det är nog så att vi borde använda exakt alla medel nu och uttryckligen den här gynnsamma bevarandestatusen, det är nog den enda vägen som vi på något sätt kan få någon rätsida på det här problemet. Och jag tror att vi alla i det här rummet förväntar oss att gynnsam bevarandestatus på varg stipuleras i lag så fort som möjligt, för vi har en betessäsong på gång och jag representerar också Korsholms kommun som exemplen som Långgård lyfte upp kom härifrån. Vi vet att cirka 10% av fåren i Korsholm dör vartannat år. Och det där vartannat år är på gång nu. Vi skulle inte gärna se att det händer på nytt. Tack. Tack Kristoffer. Så har vi nästa, nu tar vi några talturer här uppe och så flyttar vi oss ner för kommentarer sen. Varsågod. Jo, jag heter Bengt Ek och vi har haft fåren sedan i början av 1990-talet. Och då vi började med fåren så det pratar nog om vargar, men jag tror det finns dit. Men vi har haft besök av vargen, han har varit upp 6 får ur vår fårhaga. Vi har försökt söka vargstängsel och det ska skydda oss. Vi har varit beviljat 1 kilometer vargstängsel, men så ska vi ha upplagt det. Då vi är fart på det ska det kosta 10 000. Och så bor vi nu i Vörå kommun i skärgårdsdelen som det pratar varmt om. Och bor vi på absolut sista vägändan och har ett sådant heiman så är det vägen som går tid fortsätter 100 meter genom heiman. Så fick vi laga vargstängsel över vägen. För det skulle måste vara kommunens godkännande, det kommer kommunalt bidrag till första stumpen och vägen. Så det är nog svårt till skydd sig mot vargen
om inte han har all det här lokala med sig. Det här som flyger högt här och ministern har jag på min sida. Men vad fan hjälper det om inte vi har det här lokala också? Så all lokal plus minister. Tack ska ni ha. Tack Bengt. Och nu tror jag att vi går över hit och så har vi Lasse och sen har vi Johanna. Lasse först. Ja, Lasse Skog, Intresseföreningen. I Sverige har vi ju en så kallad adaptiv förvaltning där man har flyttat beslutsfattande ner på lokal nivå. Länsstyrelsen beslutar om skyddsjakt på varg. Så jag frågar ministern, varför kan vi inte i Finland göra ett politiskt riksdagsbeslut så som man gjort i Sverige? Kommenterar också en bror här och andra. Varför kan inte vi göra det här beslutet? Så vi tar några frågor och kommentarer till samtidigt. Vi har Johanna med, jag tror, dagens yngsta deltagare i famnen. Jo, hej. Johanna Borg och Benjamin sitter i min famn om någon undrar vem den här lilla typen är här. Man pratar om försiktighetsprincipen då man pratar om skydd av miljöer och skydd av stora rovdjur och andra djur också. Jag skulle nästan vilja fråga var är försiktighetsprincipen för oss på landsbygden, men för oss handlar det om att kunna leva, bo och verka tryggt i vardagen, alltså någonting klart mera centralt än en försiktighetsprincip. Jag vill tacka ministern för presentationen och jag håller med i det du säger. Jag tror att vi behöver jobba på EU-nivå, men det kommer inte att räcka, och om det räcker så gör det om 10 år. Det här är ett problem som vi har levt med ganska länge nu redan här i Finland och speciellt här i Kustösterbotten de senaste åren. Tyvärr så gäller det här inte längre bara vargen, utan vi ser också att det kommer att bli problematiskt att bedriva stamförvaltning av alla de stora rovdjuren framöver. Och jag skulle vilja ställa frågan, hur gör vi för att se till att stamförvaltning fungerar för alla de här rovdjuren? Jag tackar för att Strand, som redan gick, sa det här att nu är det dags, nu är det upp till bevis, för så är det verkligen. Och om ni har noterat i dagens medier så lyfter man också fram vår livsmedelsproduktion som en möjlighet för att få landets ekonomi på fötter. Det gör vi inte om inte vi får bort rovdjuren. Tack. Tack Johanna. Så har vi nästa, varsågod. Jag heter Ola Sandqvist, jag representerar Jägarförbundet. Jag ska anknyta till Bror Blussi. Han var distriktets ordförande 2007 och höll ett tal på Malaxnejdens jaktvårdsförenings årsmöte. Då hade han färsk statistik i sin hand. Viltforskarna har kommit fram till att det finns 270-320 vargar i Finland för 17 år sedan. Och nu säger Luke, än idag, ingen tror på den förstås, men de säger än idag att vi har precis samma mängd vargar. Okej, vargar och vargar. Jag skulle föredra att kalla dem vargar, varghybrider, vargliknande varelser och så vidare. Men ingen vet, ingen vågar säga hur många vi har idag. Men situationen är ofattbar. Det där så undrar jag om minister Essayah har tilltro till Luke, finns det förtroende? Och sen en annan instans, NMT-centralen. Det här har anknytning. 19 maj 2016 så anhöll Orvais om att få skjuta skarvar. 5 år, 7 månader senare så kommer beslut, nej. 28 november 2017 ville Malax Korsnäs fiskeområde skjuta skarvar. De har inte ännu fått svar. De ska i Guinness rekordbok NMT-centralen. 6 år, 3 månader, ännu inget svar. Så här fungerar i Finland. Regeringsprogrammet, jag citerar,
Onödiga jaktbegränsningar i fråga om livskraftiga arter såsom storskarv och vitkinnad gås slopas och arterna överförs till att omfattas av jaktlagen. Så har ni skrivit i regeringsprogrammet. Näin on kirjattu teidän ohjelmaan. Voisiko edes tämä pieni muutos saada aikaan? Enpä usko, että näille susille mahdatte yhtään mitään. Ja sitten vielä ehdotus. Ottakaa se korkein hallinto-oikeus mukaan Ruotsiin ja sitten juttelette siellä tuomareiden kanssa. Jospa tulisitte vähän järkevämpään tulokseen. Jag önskar er lycka och välgång i ert arbete. Nuvarande regering och de som vill till regeringen eller riksdagen ingå, men inte hade nog riktigt levt upp till vad de lovade på de här valmötena, Norrback, Ollikainen och vad ni heter. Men ni kan ju förbättra. Vi vill inte ha några fagra tal något mer, inte tända. Vi vill ha konkret handling. Tack. Tack. Så har vi en taltur längst till höger först. Så vi tar en till här uppe i salen sen så får ledamöterna kommentera. Jaakko Silpola från Finska jägarförbundet. Om det passar jag talar på finska, det är lite lättare för mig. Jaakko Silpola Suomen Metsästäjäliitosta. Pari kommenttia, arvoisa ministeri, hyvät kansanedustajat. Ensinnäkin tähän EU-lainsäädännön muutokseen, kuten arvoisa ministeri oli informoinut. Tämä suden liitesiirto eli suojelustatuksen muutos menee ympäristöministerien päätettäväksi. Ja meillä metsästäjillä on tieto, että ainakin seuraavat maat vastustavat tällä hetkellä, tällä tiedolla: Saksa, Ranska, Belgia, Hollanti, Itävalta, Espanja. Kaikki väkirikkaita maita. Jotta tämä komission ehdotus suden suojelustatuksen muutoksesta menisi läpi, se edellyttää 2/3 väestöpohja enemmistöä. Ja tässä on jo monta maata liikaa tässä vastustajien joukossa. Monet näistä ympäristöministereistä ovat vihreitä, eivätkä tule muuttamaan mielipidettään asiassa, vaikka muut maat loppaisivat. Eli plan B, vi behöver plan B, det är försäkrat. Mitä tulee Ruotsin malliin, on hyvä muistaa, että komissio on lähinnä Ruotsia tukistanut susien määrästä. Itse lainsäädäntöä karhun ja ilveksen osalta sama laki kuin susilla komissio ei ole koskaan kiistänyt. Laki on ollut voimassa yli 10 vuotta, eli kaikin puolin on selvää, että Ruotsin lainsäädäntö on täysin luontodirektiiviä noudattava. Kyse on ollut siis susien määrästä, että voidaanko niin alas susien määrä metsästää. Miksi Ruotsin malli tarjoaisi Suomeen hyvän tavan toimia on se, että en haastaisi oikeuslaitosta, että meillä on tiukempi oikeuslaitos kuin Ruotsissa. Oikeuslaitos, kuten tiedämme, korkeimman hallinto-oikeuden presidentti on sanonut, tarvitsemme paikallista todistusaineistoa. Meidän järjestelmä ei tuota paikallista todistusaineistoa, miksi suurpetoja metsästettäisiin. Ruotsissa hallinto on maakuntatasolla, jossa on, aivan kuten meidän hirvipolitiikka hoidetaan, meillä Riistakeskus alueellisesti tuottaa kanta-arvioa, kantatavoitteet on alueelliset riistaneuvostot, henkilökuntaa tekemässä paikallista työtä. Alueellinen riistaneuvosto kuuntelee paikallisia toimijoita, lähinnä maanomistajia ja metsästäjiä, mutta myös luontojärjestöjä. Meidän tulisi luoda sillä lailla ruotsalainen malli, että se nojaisi tähän meidän hirvitalousalueajatteluun. Ja sitä kautta paikallisesti pitäisi tuottaa valtava määrä todistusaineistoa, kun paikallisesti luvitetaan suurpetoja. Lausuntoja tuottajilta, kylätoimikunnilta, kunnilta, kaupungeilta, paikallisilta toimijoilta, miksi meillä on liikaa tiettyä suurpetoa. Paikallisesti allokoidaan sitten lupa esimerkiksi susilaumalle, tietylle susilaumalle. Näin toimitaan Ruotsissa. Se on juuri sitä paikallista todistusaineistoa, mitä Suomen oikeuslaitos on penännyt. Sen takia ei pidä ajatella, että tämä muutos olisi pieni, se on valtavan iso hallinnollisesti. Meidän Suomen Riistakeskus se voisi tehdä, mutta kyse ei ole 1-2 lain kirjaimen muutosta, vaan koko hallintoprosessi pitäisi uusia. Kiitoksia. Kiitos.
Så hade vi en till här på sidan. Här var. Och sen flyttar vi oss ner och så får minister och ledamöter gärna kommentera. Kristoffer Nyman från Söder, hundjägare, aktiv jägare i Malaxnejden. Jag har bara som min fråga att det är som tar det hårt. Stefan Pellas var på Malaxnejdens möte och sa att vi ska upprätthålla ett ASSO-system och SRVA i Kustösterbotten och vi ska hålla ihop. Men då har jag en fråga. Hur ska vi som jägare och hundägare kunna upprätthålla någonting då vi inte har en möjlighet att kunna träna fram till hundar? Och så för det andra så tar den om eftersök på stora rovdjur. Det har jag som en fråga. Hur ska vi kunna träna fram en hund på stora rovdjur i Finland? Då står i Finlands lag, ni får inte förfölja stora rovdjur. Hur ska ni kunna träna fram den hunden? Det ska ni börja först. Att man får gå rätt väg på det spåret helst. Och inte spåra en bakväg. Hej som inte det tanke som ni kan ta med till regeringen och fundera på. Då ni får tid att hur ska vi kunna ta fram det bra hundan till det SRVA och det. Och vi kan träna dem som man ska göra. Och bara som ett exempel, i det ASSO-systemet som vi har i Finland är ett jättebra system, precis som Stefan har sagt i många, många år. Men jägarkåren har tappat förtroende. Så tar det siffrorna ni ser idag i ASSO så är bara i en tiondel av observationerna och vad vi har i våra marker. Det är teori. Så det kan ni fundera på. Tack, och nu går vi ner. Ja, tack. Jag blev omnämnd så jag kan kommentera många med mig. Nu har vi ju ändå gått lite framåt. Vi har ett regeringsprogram som ser helt annorlunda ut än vad det har gjort någonsin tidigare. Men nu har jag samma otålighet och måste jag faktiskt säga att den här svenska modellen, jag hade ju varit i attacken 2016 och började fördjupa mig i den här frågan. Redan då sa man nog från finländskt håll, jo men det går inte, Sverige hamnar inför domstol. Det argumentet håller inte för mig själv mera, utan jag håller nog med min kollega Strand att nu är det nog dags att vi går framåt här. Och är det som Jägarförbundet föreslår, är det modellen, ja då ska vi göra det, för någonting måste vi göra och det är vi ju nog eniga om i regeringen. Men det handlar om att få den här processen nu framåt så att vi också tydligt ser ute bland medborgarna att här händer saker och det jobbar vi ju på varje dag och jag vet att ministern är väl informerad om det här och jobbar för det, men det finns som sagt juridiska hinder och vi måste på något sätt slippa framåt. Så att lite har vi ju gått framåt, attityden har ändrat. Vi ska komma ihåg att under förra riksdagen hade vi en majoritet på 117 mot 16 för ett medborgarinitiativ. Där det så att säga, så attityden håller ju på att ändra, men nu krävs det också konkreta lagändringar. Tack Anders. Och nu undrar jag om vi gör så att ministern ska snart få avsluta allt. Men jag tror att vi har en kommentar här och så har vi Mikko och så får ministern gärna komma hit upp sen och avsluta här. Här har vi en sista. Ja, tack. Ärade minister, vi har möjligheter i Finland. Vi har 80% av alla valpkullar av varg i västra Finland. Vi har 60% av alla par i Finland. Så vi har ju det där säregna i vårt omgivning. Varför ska vi ha så stor andel av vargpopulationen i vårt område? 2007 så var det alldeles tvärtom. Jag var på ett seminarium i Kuhmo. Då hade man varg i östra Finland, men ingenting i västra Finland. Då måste man få vargen överflyttad till västra Finland. Det har lyckats väldigt bra. För här finns mat. Det finns ingen mat i det där östra Finland mera för vargen. Därför finns det mindre. Men nu måste vi göra någonting. Det kom bra fram här. Vi måste ha hundar som kan handskas med vargen. Men
måste göra någonting också åt beslutsfattande. Nu är det nog tid för både kommissionen och våra ministerier att göra någonting åt habitatdirektivets tolkning. För annars blir vi lagbrytare i Finland. Paragraf 16, det här, där den viktiga saken är, vad är allvarlig skada? Borde verkligen redas ut så att vi har det är nytta av den. Tills vidare har den varit för fång i alla rättegångar som vi har haft, så är det som det. Man har inte kunnat definiera vad är allvarlig skada. Vad betyder det för person, vad betyder det för samhälle, vad betyder det för vårt område? Där finns det möjligheter att jobba fram nya direktiv. Tack. Tack. Och så har vi Mikko Ollikainen innan ministern tar sitt avslutningssammandrag. Varsågod. Ja, tack och stort tack för alla funderingar som har kommit upp här och väldigt konkreta förslag, till exempel av Kristoffer Nyman här som hade ett bra exempel. Jag har För det första så är vi alla tre som sitter här har varit väldigt eniga kring den här saken, och så vi har en samma syn på det. Regeringsprogrammet är tydligt. Nu handlar det bara om vilja. Politisk vilja, och då måste man gå vidare. Jag brukar säga åt Sari att jag 30 år sedan blir det idag, så har jag ropat åt henne då hon vann EM igång. Men nu ropar den här salen efter hjälp på att det ska börja hända saker och ting. Så att, men två saker. Den där arbetsgruppen, som vilken tidtabell ska man kolla det här juridiska kring det där, för det har inte kommit fram. Och så för det andra så tycker jag det är för lite diskussion om den här stamvårdande jakten. Nu pratar man, det är jätteviktigt att vi har också där jag bor, så har vargen rört sig på mina barns skolväg under de senaste månaden. Men att det är förstås de här störande vargarna som så ska förstås bort. Men det här stamvårdande för att få skyggheten, så det är jätteviktigt att det skulle jag tycka vill höra mer om. Men tack ska ni ha allihop. Tack. Och nu är det dags för ministern. Varsågod. Kiitoksia. Jag vill tacka er alla för goda presentationer, och det var mycket bra att höra olika synvinklar, både från jägare, producenter och pälsfarmare. Eli kiitoksia teille kaikille näistä hyvistä näkemyksistä. Ja ensinnäkin, jos aloitetaan tuolta SLCltä, että komissaari Wojciechowskille opetitte, että mikä on ilves. Ja se on tärkeää. En tiedä, pitääkö jonkin poliitikon kotikissan hävitä ennen kuin sitten vähän samalla tavalla kuin Ursulan poni, ennen kuin ilvesongelma ymmärretään sitten tuolla EU-tasolla, mutta olette tehneet siinä ehdottomasti hyvää työtä. No sitten vähän kommentoisin näitä Jaakon esille nostamia kohtia. Ensinnäkin tilanne ei ole EU-tasolla ihan näin, kun tuossa totesit. Siellä esimerkiksi suurista maista Ranska tukee, Itävalta tukee meidän kantaamme, Saksa vastustaa, se on totta. Mutta sitten koko joukko muita maita tällä hetkellä on, voisiko sanoa, siinä ja välissä. Ja meillä oli nyt tuossa 3+3 kokous, eli siis 3 Pohjoismaata, EU-maata, Tanska ja Ruotsi ja Suomi, ja sitten 3 Baltian maata, Viro, Latvia, Liettua. Kaikilta näiltä mailta on tulossa tuki, huolimatta siitä, että siellä esimerkiksi on muutamissa maissa näitä vihreitä ministereitä. Ja tietysti vielä kun muistetaan se, että aikanaan Suomi silloin kun liittyi EU-hun, niin teki vakavan virheen siinä, että meillä ainoastaan Pohjoinen Lappi määriteltiin poronhoitoalueen takia niin sudelle niin kuin alhaisempi suojelutaso, eli että siellä saadaan susi ampua. Ja sitten taas kun me näimme, että mikä virhe Suomessa on silloin aikanaan tapahtunut, niin siinä vaiheessa, kun Viro, Latvia ja Liettua liittyivät EU-hun, Suomi neuvoi näitä maita, että älkää tehkö samaa virhettä kuin me. Ja nyt nämä 3 Baltian maata, siellä ei ole samanlaista ongelmaa, koska heidän kohdallaan tai niiden maiden kohdalla susi on eri liitteissä kuin mitä Suomessa, suurimmassa osassa Suomea. Eli siinä mielessä pyysin heiltä solidaarisuutta, että kun teidän ongelma on ratkaistu meidän avulla, niin voisitteko te nyt vastavuoroisesti auttaa meitä ratkaisemaan tätä ongelmaa. Sen lisäksi kuulun EPP-ryhmään, eli tähän ryhmään, Euroopan kansanpuolueen ryhmään, johon Suomesta kuuluu kristillisdemokraatit ja kokoomus. Ja tuon ryhmän aamiaiskokouksessa suurin osa näistä EPP-maiden maatalousministereistä lupasi
viedä tämän viestin heidän ympäristöministereilleen, eli että saisimme myöskin tuen siltä puolelta. Ja tämähän tarkoittaa silloin sitä, että tällä hetkellä oikeastaan jännämme, että mitkä olisivat ne suuret maat, jotka sitten määrävähemmistöllä voivat kaataa, koska Italia kannattaa meitä. Eli tällä hetkellä siellä on Espanja, joka tulee äänestämään vastaan, ja Saksa tulee äänestämään vastaan. Mutta pelkästään 2 suurta maata ei riitä. Ja nyt sitten todellakin käydään niin kuin maa maalta tätä keskustelua siitä. Ja miksi on tärkeää, että siellä ympäristöneuvostosta lähtisi se viesti, että Bernin sopimus pitää muuttaa. Sen tähden, että sen Bernin sopimuksen muutoksen kautta päästään sitten muuttamaan niitä liitteitä, mihin tämä susi ja karhu ja eri suurpedot on Suomessa määritelty. Eli siksi tarvitaan se Bernin sopimuksen muutos. Ja Bernin kokous on tämän vuoden joulukuussa. Ja joka tapauksessa, niin kuin täällä hyvin on tuotu esille, niin tämä EU-reitti ei ole nopea reitti, mutta sitäkin pitää koko ajan viedä eteenpäin. Ja tuolla EU-käytävillä muun muassa eräs meppi totesi, joka sanoi, että jos me nyt tässä tilanteessa päästämme tämän menemään niin, että kun komissio on ilmaissut, että he haluavat muuttaa Bernin sopimusta, ja jos nyt jos nyt ympäristöneuvostosta ei tule sille tukea, niin olemme menettäneet tilanteen taas moneksi vuodeksi. Eli nyt on oikeasti se hetki, että jos teillä on eurooppalaisia kontakteja, niin nyt kannattaa niitä kontakteja käyttää ja viedä sitä viestiä, että nyt on tärkeää, että sieltä ympäristöneuvostosta tulee tuki sille Bernin sopimuksen muuttamiselle. Siihen ei tarvita yksimielisyyttä, siihen tarvitaan määräenemmistö. Ja siis tässä vaiheessa, että sitä Bernin sopimusta lähdetään muuttamaan. Ja sen takia on tärkeää viedä tätä viestiä, koska ne maat, jotka haluavat jatkaa kireää suojelun tasoa, ne voivat jatkaa sitä. Kukaan ei pakota muuttamaan heidän suden suojelua, jos he haluavat jatkaa edelleenkin kireää suojelun tasoa. Mutta meille Pohjoismaissa, Ruotsille ja Suomelle, jolle tämä tilanne on oikeasti hankala, niin me olemme kiinni siinä Bernin sopimuksessa. Ja siksi tätä asiaa pitää siellä EU-raiteella viedä eteenpäin. No sitten vielä liittyen tähän Ruotsin malliin. No, nyt meillä on alueelliset riistakeskukset. Riistakeskus on viimeksi helmikuussa kaatanut 5 susilupaa. Eli mehän olemme antaneet 28 kannanhoidollista lupaa viime joulukuussa. Riistakeskus ei ole 5 lupaa hyväksynyt, tai 5 anomusta siltä perusteelta ei ole hyväksynyt. Eli siinä mielessä ei riitä edes se alueellinen päätöksenteko, vaan tarvitaan niin kuin vahvat alueelliset perustelut sille, että nämä luvat voisivat mennä sitä kautta läpi. Ja meiltä puuttuu sellainen lääniperusteisuus, mikä Ruotsissa on. Meillä ei ole sellaista lääni-instanssia olemassa. Suomesta on purettu läänit. Hyvinvointialueelle tämä susiasia ei kuulu. Voisi sanoa, että onneksi siellä on ihan tarpeeksi paljon ongelmia jo muutenkin. Mutta joka tapauksessa niin siinä mielessä me... Mikko sanoi täällä, että se voisi ollakin, että se olisi kaikista helpointa, että siellä on asiat jo muutenkin niin sekaisin. Joo, no näinpä juuri. Mutta todellakin vitsi vitsinä, mutta tässä on tärkeää muistaa, että siis meillä ei ole sellaista lääni-instanssia, joka voisi tämän päätöksen alueellisesti tehdä. Ja siksi meidän pitää nyt miettiä, että miten me pystymme kansallisesti tätä lainsäädäntöä muuttamaan. Ja tässä on niin kuin 2 eri asia on se vahinkoperusteisuus ja sitten on tämä kannanhoidollisuus. Ja tämä vahinkoperusteisuus, meillähän tänäkin päivänä saadaan vahinkoperusteisia lupia, mutta se prosessi on liian kankea ja se on sellainen, että meidän pitää esimerkiksi pystyä yksilöimään se susi, joka on käynyt vaikka siellä pihassa tekemässä tuhojaan, syömässä lampaita, niin meidän pitää tietää, että jos sillä alueella on 10 suden lauma, niin meidän pitää sanoa, että se oli muuten juuri tuo susi, joka oli siellä meidän pihassa. Eli tällaisia asioita, jotka eivät ole missään direktiivissä määriteltyjä, niin näitä pitäisi nyt pystyä katsomaan terveellä järjellä läpi, että miten se prosessi saadaan nopeammaksi. Tai että kun se kestää niin kauan, että kun susi pystyy vuorokaudessa menemään 200 kilometriä, niin onhan se aivan selvä, että se on jossakin muualla siinä vaiheessa, kun lähdetään miettimään, että pystyttäisiinkö se susi surmaamaan. Jotenka tähän vahinkoperusteeseen pitää hakea muutosta, mutta myöskin tähän kannanhoidolliseen ihan samalla tavalla. Ja sen takia tämä työryhmä tosiaankin nyt tällä viikolla todennäköisesti se saadaan nyt vihdoin asetettua ja se lähtee tutkimaan tätä asiaa kummaltakin kohdalta, eli vahinkoperusteisesti ja kannanhoidollisesti. Ja tällä vahinkoperusteisella olen itse esittänyt toiveen, että tällä on kiire. Tämä pitää oikeasti saada nopeasti eteenpäin, koska meillä on olemassa se laki. Nyt pitää vain käytänteet saada nopeammaksi.
Ja sitten tämä kannanhoidollisen, tiedän, että se voi olla hankalampi, koska silloin todennäköisesti joudutaan miettimään koko tätä järjestelmän muutosta, mutta katsotaan, mitä siitä seuraa. No sitten vielä täällä nostettiin merimetsot, valkoposkihanhet esille. Tästä on tulossa myöhemmin työryhmä. Tämä on myöskin lähdössä liikkeelle, eli tästäkin asiasta haetaan ratkaisuja. Ja sitten vielä tässä oli tästä SRVAsta ja TASSU-järjestelmästä. Siis mä todella toivon, että mä ymmärrän hyvin, että ihmiset eivät halua vaarantaa omaa koiraansa. Ja tämä on niin kuin sitä kautta ymmärrettävää, mutta tiedän, että on myöskin ollut jonkun verran sellaista protestimielialaa, että nyt heitetään hanskat tiskiin ja pärjätköön sitten poliisit, miten pärjää. Emme tule enää suurriista virka-avuksi. Se on minusta huonompi ja ikävämpi peruste, koska tosiasia on, että poliisit eivät pysty haavoittuneita eläimiä tuolla pitkin metsiä metsästämään. Ja toisaalta sitten, jos ajatellaan, että esimerkiksi se eläin vaikkapa haavoittuneena sitten kuolee siihen tien varteen, niin laki sanoo, että se on paikallisen metsästysseuran omaisuutta. Laki on muutettu vuonna 2011 tai 2012 siten, että se vastuu siitä kuuluu sille paikalliselle metsästysseuralle, riippumatta siitä, ovatko he mukana suurriista virka-avussa vaiko eikö. Ja tämä on yksi sellainen asia, mikä on myös niin kuin hyvä muistaa. Ja tiedän, että poliisi kovasti toivoo, että tässä asiassa ei tästä suurriista virka-avusta lähdettäisi pois, koska se on heille tosi tärkeää. Itse toivon, että poliisin, jos tämä protesti on osoitettu jotakin vastaan, niin se pahiten osuu poliisiin, jolla minun mielestä ei kuitenkaan tässä ole varsinaisesti niin kuin osaa eikä arpaa. No sitten vielä TASSU-systeemistä. Tämä on tiedossa, että sinne ei enää ilmoiteta yhtä aktiivisesti ja se on vahinko, koska me tarvitsemme näitä tietoja ja siksi tässäkin asiassa haluan kannustaa. Jatkakaa hyvää työtä, koska me tarvitaan tätä. Meidän tarvitsee tehdä tämä asia yhdessä. Ja sitten vielä tästä Itä- ja Länsi-Suomen tilanteesta. Kyllä, tämä tilanne on muuttunut aika paljon viime vuosien aikana. Mä oon itse kotoisin Itä-Suomesta ja mä oon tottunut pikkutytöistä lähtien, että kyllä sillä alueella on ollut susia. Mutta se, mikä on ollut ero, niin on ollut sielläkin se, että ne sudet ovat olleet siellä metsässä. Ja ihmisen on pitänyt mennä sinne metsään, jos on halunnut vilaukselta nähdä suden. Mutta tänä päivänä ne sudet tulee sinne karjapihojen ympärille ja tulevat, niin kuin, niiltä on mennyt se ihmisarkuus. Ja mä uskon, että mikä meitä kaikkia yhdistää, niin on se, että me ajattelemme, että kyllä meillä on Suomessa aivan upeita suurpetoja. On karhut, sudet, meillä on ahmat, meillä on niin kuin hienoja ilvekset, meillä on upeita suurpetoja. Ne kuuluvat Suomen luontoon, kyllä, ne kuuluvat Suomen luontoon, mutta ne eivät kuulu meidän pihoihin. Ne eivät kuulu meidän lampoloihin, eivätkä myöskään sinne eläinten aitauksiin. Ja ihmisarkuus näillä pedoilla pitää olla, ja siksi me tarvitsemme näitä muutoksia. Ja mä uskon, että nyt meillä on todellakin, meillä on hyvä hallitusohjelma, meillä on niin kuin suurimman osan niin kuin ihmisten tuki tämän asian eteenpäin viemiseksi. Nyt meidän pitää vaan löytää niin kuin sellaiset muutokset pykäliin ja sellaiset niin kuin toimintatavat, että me pystymme tämän asian viemään laillisesti ja oikein päätökseen, jolloin me pystymme muuttamaan tätä Suomen petopolitiikkaa. Me ajamme kahdella raiteella, EU-raiteella ja me ajamme kotimaisella raiteella ja kummassakin pitää saada muutokset aikaiseksi. Så, tack för ni alla. Det har varit så trevligt att vara här och tack för ert stöd och jag hoppas att vi kan göra det här tillsammans. Tack så mycket. Tack. Tack. Stort tack, minister Essayah. Vi har ännu ett par avslutningsord från forskningsrådet Håkan Nystrand. Varsågod. Tack så mycket. Först och främst kanske några ord om varifrån det här tog sin början. För det är ganska typiskt för det här vargproblematiken ligger djupt. Vi var ett gäng på 5-6 jägare i september-oktober som hade märkt att kamratens hund hade blivit dödad och det här, vad ska vi göra? Vi kände oss lite övergivna, ingen brydde sig. Okej, vi funderade lite och sen beslöt vi att vi begär nu åtminstone att Anders Norrback ska komma på ett litet möte och fundera på det här. Och här är vi nu sen. Det här blev det till. Så det var ett bra första möte i oktober. Jag tycker om att prata om att vi har ett gemensamt mål och här har vi faktiskt ett gemensamt mål. Hur vi kommer till det verkar att vara en både
besvärlig och winding road, men att säkert ska vi på något vis komma framåt. Vi kommer inte att glömma den här saken. De här organisationerna som här har varit aktiva, jordbruksproducenterna, pälsodlarna, jägarna, vi kommer att följa upp det här också regionalt och ge allt stöd vi kan åt ministern och hennes stab att jobba vidare på det här. Jag har uppfattat att vi har samma åsikt i frågan. Och nu är rätta tiden. Vi är flera här som satt i Ständerhuset och skrev det här programmet och formade de här orden, och det kan inte bli bättre än så här. Nu har vi vår fullmakt och nu ska vi göra det här. Ett tack ännu förstås till ministern och sen riksdagsledamöterna som mötte upp från arrangörsorganisationerna som jag har nämnt här än. Och tack framförallt till alla ni att ni kom upp. Det var lite osäkert, vi var lite nervösa att få vi det här auditoriet fyllt, men det fick vi fyllt utan någon som helst extra aktivitet heller. Jag tycker vi har haft en bra diskussion och uppbygglig diskussion, och det är bara att gå vidare härifrån. Tack ska ni ha. Tack Håkan. Sen har vi en gåva. Det är nog så att ni får inte alla gåvor, utan det är det här ministern som ska få en gåva. Jag tror att pälsdjursodlarna har en central roll i den här gåvan. Sen kanske det är något annat smått här också. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Så där, bästa vänner, och till er tittare som har följt med idag. Ett stort tack för en bra diskussion, och härifrån fortsätter arbetet så också framåt. Ett tack från vår kommunsida. Vi kommer att fortsätta med ministern här efteråt en liten stund och diskutera frågor ur kommunens synvinkel. Tusen tack ska ni ha. Ha en fin hemresa. Tack.